liten, liten tomat. Och en... Och nu zoomar jag så mycket så nu ser jag inte vad jag gör heller. Vart är zoomen? Ah, jobbig film det blev. Där. Gula tomater. Måns är allergisk mot rött så han ska göra gul ketchup. För det slutar de med. Nu går vi in. Drapery. Vardagsrummet. Kolla. Den nya tvn. Ha? Här har vi lite... Ah, som bövlen. Aj. Spisen. Här har vi lite blommor jag fick ta in igår. För det blev frost. Experiment. Änglatrumpet. Tyst, Nelly. Sofforna. Här har vi mina tavlor jag har gjort. Lite ljus, lite kort på mån. Massa skräp kanske. Tavlor. Vill du vara med på film? Nej. Han smyger på mig. Här är den gamla tvn. Usch och blä, bort med den. Någon som vill ha? En tv? Här har, ser ni. Där ute i altanen. Ja. Cool tavla jag har från Vietnam. Sitter sån raggarslang som Maria säger bakom det och lyser. Men nu är inte den kontakten i för det blir så mycket sladdar här. Snygg tv, eller hur? Massa film och grejer också. Kolla här. Svärmors döda blomma. Här kommer vi in i det heligaste. Det är mitt kök. Ni ser de här. Det är de här som ska bort. Det hysteriska pluppandet. Så allting ska vara så här istället. Bara grå. Oj, där har lampan trädat ner, ser ni? Helt kaos här. Massa blandat, nytt bord. Gammal soffa. Dum hund. Och lite kvarnar och ett skåp. Vi trasslar oss förbi här. Här har vi mer experiment. Det kommer rötter på dem. Jag undrar om det funkar. Nej, jag vet inte. Man kan ju testa. Ja. Som ni ser så är det ganska mörkt. Migränmörker. Världens mest överbefolkade kylskåp också. Jag vet inte varför det blir så helt sjukt. Ja. Nu går vi in i den här konstiga foyer, lounge, hall, mojäng. Jag har aldrig riktigt begripit varför det ska vara här. Vad gör man här? Jag tror det kan bli ett bra badrum. Här har vi de viktigaste rummen. Kolla här, för görfräcka grejer i mitt golv. Coolt va? Dyrare än typ hela golvet. Här har vi konst. Måns har målat lite olika. Ja, här är vi allihopa. Ja, grisar. Jag och Måns på bröllop.